Det är bra om utbildningsinnehållet är lite utmanande. Att göra allting lätt är inte nödvändigtvis det bästa, utan lite utmaning ökar sannolikheten att vi lär oss. Det ska vara genomförbart, men lite utmaning. Det som inte ska vara en utmaning är att förstå vad vi menar. Jag har flera gånger på sistone kommit i kontakt med ett kursunderlag som innehåller väldigt svår svenska. Och det här är oftast både kopplat till fackspråk, men också kanske ålderdomlig svenska eller bara ärligt talat onödigt svår svenska. Och det är en gigantisk skillnad på att göra saker liksom lättläst och att bara plocka bort det som gör det onödigt svårt. Vi vill ju plocka bort barriärer till lärande. Och en av barriärerna kan faktiskt vara vårt språk. Så hur ska vi då hantera det när vi kommer i kontakt med det här svåra språket? Det första är alltid att se, kan vi göra det enklare? En så här tydlig grej som vi gör på svenska är att vi skriver ihop ord, eller hur? Så se om du bara kan vända på det och bara koppla isär orden istället. Trassla ut ihopskrivningarna och gör en mening av det där vi använder vad vi egentligen menar, men med kortare ord. Enklare ord. Fackspråk kan vi ju ibland behöva. Men då kan det ju vara rimligt åtminstone att vi förklarar vad de här orden betyder. Vissa begrepp är så centrala att vi bör ha delar där vi aktivt spelar in en film eller håller en liten presentation, förklarar vad orden betyder. Men är det en större mängd ord så skulle vi också kunna erbjuda deltagarna en ordlista, fackspråk i den här kursen. Och de kan då referera den när de behöver, när de inte förstår. Sen om vi vill så kan vi till och med göra det lite interaktiv. Under en video kan vi skriva, här är de fackspråksorden vi har använt i den här videon. Det här är vad de betyder. Det är ju också så att bara för att vi har hört ett av de här orden en gång så betyder inte det att det liksom har fastnat. Utan det är bra att kunna återbesöka till exempel den här ordlistan när ord återkommer hela tiden som är besvärliga. Sen så kommer vi till liksom den här idén om att det är fult att förenkla svenskan. Och det finns absolut en viss poäng i det här. Vi ska inte dumma ner svenskan. Men vi ska inte heller göra svenskan till en barriär. Ni vet antagligen mer om er målgrupp än vad jag gör. Men om vi vet att vår målgrupp innehåller personer som inte har svenska som första språk, som kanske har funktionsnedsättningar av olika slag, dyslexi skulle kunna vara ett exempel på det, eller som har någon slags inlärningssvårigheter, då är det ju att skjuta sig själv i foten att skapa kursmaterial som de inte har en chans att förstå. Så att låt oss förenkla och förklara ord som vi använder som är knepiga. Hur ska man då veta vilka ord som är knepiga? När det gäller kanslisvenska eller liksom fackuttryck så brukar vi ha ganska bra koll på det. Men sen när det kommer till liksom, om svenska är svår för någon som inte har svenska som första språk eller inte. Där är mitt tips att ni hittar en eller två personer som faktiskt tillhör målgruppen och som då inte har svenska som första språk. Som pratar hyfsad svenska såklart, men som inte på något sätt har liksom, kanske behärskat det fullt ut. Sätt dem med materialet och en översökningspenna och be dem markera alla ord de inte är riktigt säkra på vad de betyder. På det sättet så får vi ganska snabbt en bild av vilka ord vi använder som är svåra att skapa barriärer. Okej, berätta gärna i kommentarerna hur gör du för att säkerställa att dina deltagare förstår vad materialet handlar om, vad kursen handlar om, så att vi inte skapar de här onödiga barriärerna. Tack så länge, ha det bra, hej!